Då är vi på ärende 3 och det är folkhälsostrategin för god och jämlik hälsa i Östergötland. Och det är förslag till beslut att anta folkhälsostrategin för god och jämlik hälsa i Östergötland. Då lämnar jag ordet fritt och först så ger ordet till Anita Jernberger. Tack så mycket. Sänker det där. Ordförande, presidie och åhörare. Jag får börja med att tacka för att jag får komma hit och slå ett slag för folkhälsan och folkhälsostrategin. Vill börja med att tacka alla som har gjort ett gediget arbete och i folkhälsoberedningen och alla tjänstepersoner och alla människor där runt omkring. Så är det sagt. För man kan ju undra sig så här, behövs det en folkhälsostrategi? Vi lever ju längre och längre. Men hörni, när man börjar titta på kurvorna så ser man också att de börjar dala. Och vad än värre är, så är det att gapet och ojämlikheten i hälsan har ökat sedan decennier tillbaka. Sedan decennier tillbaka. Vi har inte lyckats ta och sluta det här gapet. Och den sociala gradienten då, som vi kallar det, den ses ju i alla åldrar. Från spädbarn till den äldsta. Ju sämre ekonomi och status en person har, desto sämre är hälsan. Tänk när man ser det här lilla barnet med de olika socioekonomiska statuserna, att det ska påverka dess hälsa hela livet. Det kan kännas väldigt långt in. Det står att läsa följande i strategin. Hälsoläget är en bra värdemätare på den regionala utvecklingen. Befolkningens hälsa påverkar den ekonomiska utvecklingen. Oops! Hur många av oss tänker den tanken? Den ekonomiska utvecklingen. Hälsoekonomiska beräkningar visar att förebyggande insatser för att öka hälsan i befolkningen är mycket kostnadseffektiva och bör ses som investeringar. Då, för Hedenhös, då jag läste folkhälsa, så sa man: en krona satsar vi och vi vinner 10 kronor i den andra änden. Så det har vi vetat i många herrans år. Så tänk om vi skulle lägga lika mycket pengar på folkhälsoarbetet som vi gör på digitaliseringen. Bara fundera på den där tanken. För vi pratar om digitalisering väldigt mycket. Och så tänker vi att när den är fullt utbyggd så ska trycket på hälso- och sjukvården minska. Och då vore det väl bättre att förebygga, hörni. Förebygga sjukdom, för vi vet ju att det går. Tittar vi på hjärt- och kärlsjukdomarna har de minskat. Vi har fått tobaksförbrukningen att minska och sjukdomarna i och med det. Men folkhälsoarbetet är ett komplext och det är hela samhället som måste vara involverat. Och därför så känns det ju väldigt bra att den här strategin har tagits fram i samförstånd och i samarbete med länets kommuner, länsstyrelsen och, hör och häpnad, representanter från civilsamhället. Och det glädjer mig oerhört mycket att man ser civilsamhällets kraft och tar tillvara det och bjuder in det för dialog och diskussioner som lika part i det här stora arbetet. En liten önskan kanske och fundering inför kommande revideringar kan vara att man också bjuder in representanter för näringslivet. Det vore väl spännande att ta med det. Och eftersom hälsoskillnader följer den sociala gradienten så behöver man tänka på att man har proportionerna villiga. Har ni sett det här på tv när det står 3 barn i olika längder och de vill se match? De hänger över ett staket så här. Den lilla, den ser ingenting. Den mellan, den får stå på tå och titta, och den som är längst, han ser allting. Och på nästa bild så har man satt lådor under barnen så alla kan se matchen som försiggår på andra sidan planket. Den bilden skulle jag önska att vi alla hade med oss när vi tittar på det stöd som vi behöver ge till människor som behöver det allra mest. Hälsans bestämningsfaktorer, de känner ni igen. Livsvillkor och levnadsvanor har vi ofta talat om och det är viktigt att vi fortsätter att jobba med det. Men klimatfrågorna, förändringarna som påverkar hälsan, de har aktualiserats
Väldigt, och det är den stora utmaningen. Oron för framtiden, titta på våra unga. Sjukdomar som kommer, kanske malariaflygan. Och hörni, den här parasiten som ger sig på köttdjuren läste vi om i MT i morse. Så det kommer, och det är, vi har så stora utmaningar och måste göra vad vi kan för att förstå och motverka det för att förbättra folkhälsan. Jobba på i framtiden, säger jag till er alla. Och innan jag avslutar så vill jag komma med tips. Det kan jag kosta på mig. Det är bra att folkhälsoberedningen fick vara kvar inom den nya organisationen. Tack för ni som har kämpat för det. För det är inte beredningen som sådan det är fel på, utan uppdraget till beredningen. Och därför så se till kommande år, läs folkhälsostrategin som grund för den nya beredningens uppdrag. Till exempel så kan man titta på de tidiga livsvillkoren som erbjuds alla föräldrars stöd under hela barnet. Vad kan vi göra med MVC? Vad kan vi göra med BVC? Håller jag på att prata för länge? Ja, du gör du. Ja, då ska jag ta det allra sista då. Många områden ligger utanför regionens ansvarsområde, och därför så behövs det folkhälsopolitiska nätverket stärkas som en del i implementeringen av folkhälsostrategin. Och hörni, det här förändringsyrkandet som vi kom med, det är bara andra ord på det som folkhälsoberedningen redan har enats om och där vi också ingår. Tack för mig och lycka till i framtiden. Tack Anita. Då går vi vidare i talarlistan, och det är Per Larsson, KD, som har ordet först. Tack för det. Jag vill påminna ett 3 minuters inlägg nu. Tack för det. Ja, jag vill också, ordförande och ledamöter, instämma i Anitas tack till beredningen. För tacka Anita då, som ordförande i beredningen, och det folkhälsopolitiska nätverket också som har arbetat framförallt med den här strategin. Och precis som Anita sa så är det ju väldigt positivt med den goda samverkan som finns på folkhälsopolitiska området mellan regionen, mellan kommunerna, länsstyrelsen och inte minst civilsamhället. Och det är också positivt att den här strategin har ett brett perspektiv på folkhälsa. Alla politikområden inverkar ju på hälsan i befolkningen. Och ibland så kan man nästan fundera på om folkhälsa verkligen är ett helt eget politikområde, eller om det snarare är ett alldeles nödvändigt perspektiv inom alla andra politikområden. Det går också att fundera, tycker jag, på om det inte skulle vara möjligt att framåt sammanföra den här folkhälsostrategin med det dokument som vi ska behandla i nästa ärende, hållbarhetsprogrammet. Det finns ju helt klart en hel del gemensamma nämnare. I vilket fall som helst så finns det flera viktiga mål i den här strategin. Och även om det, får jag erkänna, kan finnas några enskilda punkter som man kanske kan ha lite synpunkter på, så är helheten väldigt bra. Och det är framförallt positivt med det breda perspektivet och med den breda samverkan processen har haft. Så avslutningsvis, ordförande, så vill jag yrka bifall till förslaget till folkhälsostrategi. Tack. Tack Per. Då är det vi Eva Andersson, S. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och övriga åhörare. I våran regionala utvecklingsstrategi med sikte på 2040 så skriver vi att alla invånare i Östergötland ska ha förutsättningar att leva ett gott liv med god hälsa utan orättfärdiga påverkbara skillnader och begränsningar. Lyssna på de orden. Vi vet att hälsan blir bättre i Östergötland, men det gäller inte alla, precis som Anita sa. Och det kan vi aldrig här inne acceptera. Jämlik hälsa och jämlika levnadsvillkor måste alltid vara målet för Östergötlands framtid. Den här strategin för folkhälsa som vi idag ska fatta beslut om är en understrategi till vår regionala utvecklingsstrategi. En vägledning för att kunna prioritera våra insatser efter Östergötlands behov och vad vi ser att vi behöver sätta in insatser för att nå de folkhälsopolitiska målen. Och målet
att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i hela befolkningen och sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Det är komplexa frågor som flera har varit inne på innan mig. Och här måste vi arbeta inom alla olika politikområden. Vi som sitter här inne i fullmäktige har ett ansvar att skapa förutsättningar för en god och jämlik hälsa för alla i Östergötland genom alla de beslut som vi fattar. Här kommer folkhälsostrategin att vara ett viktigt verktyg i det arbetet. Ja, nu ordförande lägger vi extra tyngd på att minska hälsoskillnaderna för den östgötska befolkningen. En god och jämlik hälsa är viktig för hela länets utveckling. Och i det här arbetet så är inte ensam stark. Arbetet måste präglas av samverkan. Det har det gjort i framtagandet och det måste det göra i framtiden. Med en rad olika aktörer, precis som Anita nämnde i sitt inlägg. Samverkan är verkligen nyckelordet. Och med en tydlig strategi kan vi arbeta långsiktigt och systematiskt tillsammans i våra olika roller. Folkhälsostrategin tycker jag vi ska se som en inledning på det fortsatta goda samarbetet. Och jag vill verkligen tacka alla som har varit delaktiga i det här arbetet. Så ordförande, jag är väldigt glad och stolt över det arbete som görs och jag ser fram emot att vi nu också har en strategi som kommer förbättra och stärka det här arbetet. En jämlik hälsa för alla östgötar är en rättighet som idag inte är självklar. Det kan vi aldrig än en gång acceptera. Och därför yrkar jag bifall till att anta den här viktiga strategin. Och jag vill också yrka avslag på det ändringsyrkandet som lades i styrelsen. Målet är egentligen detsamma, men med respekt för den breda process med våra kommuner, med civilsamhällets olika aktörer som har varit med, för beredningen för folkhälsa som var enig i sitt beslut, för regionala utvecklingsnämnden som var enad, så tycker jag också med respekt för det att vi ska ställa oss bakom här i fullmäktige på ursprungsförslaget. Så jag yrkar avslag på det. Tack Eva. Och jag ska säga att det är väldigt svårt när man inte kan se sin talartid. Jag förstår. Ja, det är bara för de som kommer efter. Ja, det är bra. Tack Eva. Det är ju näten. Du kan ju, du yrkade avslag innan yrkandet är lagt där i styrelsen. Vi får se om du får tillbaka. Men då går det Joakim Gustafsson, SD. Tack för ordförande. Det här är ju ett fantastiskt trevligt dokument som jag kom in väldigt ny i beredningen. Jag sitter ju runt sedan den här mandatperiodens början, men jag fick äran att komma in i februari i Anitas gäng där som har gjort det här arbetet med den här beredningen eller med den här folkhälsostrategin. Och det har varit fantastiskt upplevelse att uppleva de här som har kämpat så hårt i lång väg. Jag har väl inte bidragit speciellt mycket, men jag har ändå varit med. Men jag har varit med om och sett. Och det är kraften i civilsamhället. Alltså här har vi idag över 40 organisationer som vi har skrivit avtal med som är med oss i Region Östergötland i det här arbetet. Och det är ett arbete som vi absolut inte får släppa. Civilsamhället är oerhört viktiga för vårt framtida arbete med folkhälsan. Så i och med att jag inte varit med så länge i den här beredningen för folkhälsan så är jag också glad, precis som Anita sa, att vi kommer att ha den kvar och att förslaget att den ska komma upp i regionstyrelsen tycker jag är bra. Det behöver inte ligga i RUN utan det kan lika ligga under regionstyrelsen. Det viktiga uppdraget de får att det är tydligt och framförallt att titta på Kajsa är att det är viktigt att civilsamhället är med nu ordentligt. Vi inte glömmer det, för vi har fått in över 40 organisationer som jag sa och vi hoppas vi kan dubbla det under nästa mandatperiod då vi också ska revidera den här folkhälsostrategin. Så bifall till förslaget. Tack. Tack Joakim. Då går ordet till Lillebet Gustafsson, V. Tackar, tackar. Det är ju utmärkt med en folkhälsostrategi. Det tror jag vi alla är överens om. Som det står i förslaget så finns ju skillnaderna i hälsa i alla åldrar och de är särskilt tydliga när det gäller ekonomisk situation.
Och där är det ju så här att hälsoklyftan ökar trots att det finns mål om motsatsen. Så vi i Vänsterpartiet, vi har ju ett litet ändringsyrkande. Jag vill inte bli osams med Eva, men jag hävdar ändå detta ändringsyrkande. Samma som vi la i regionstyrelsen. Vi i Vänsterpartiet vill alltså stryka en formulering på sidan 8 som handlar om att skapa bättre förutsättningar för att minska ekonomisk utsatthet. Och vi vill ha en skarpare formulering, verka för ekonomisk jämlikhet. Det tycker vi i Vänsterpartiet är viktigt. Vi har alltså bifall till folkhälsostrategin i stort. Det är ett jättebra dokument. Och samma ändringsyrkande som vi la i regionstyrelsen. Tack. Tack Lillebe. Då är det Birgitta Wern, KD, som har ordet. Tack fru ordförande, presidie. Det var en riktig fröjd att få börja denna här dag med ordet hälsa i så många inlägg. Tänkte ni på det? Jag satt och smålog faktiskt. Sen vill jag tacka tjänstemännen som verkligen har levererat den här fina folkhälsostrategin tillsammans med våra allas hjälp. Jag tänker fortsätta och utgå ifrån att alla har läst folkhälsostrategin. Den har varit ute på remiss och den finns ju i dagens handlingar för beslut. Och när man läser målen så ser man ju ganska klart att det berör oss alla. Vi är många aktörer som ska samarbeta, driva och utveckla folkhälsostrategin för en bättre hälsa i Östergötland. Och som redan är sagt så är det 13 kommuner. Det är vi i regionen, Länsstyrelsen i Östergötland och inte att förglömma vårt grymma civilsamhälle. Men jag vill lite att vi inte glömmer bort att vi som sitter här i salen idag måste börja tänka folkhälsa, hälsa. Och varför inte göra det i vår egen vardag? Och sen ta med oss det in i våra möten, i våra nämnder, i våra styrelser, i våra beslut och absolut i våra beslut. Sen kan ju jag tycka att vi kan ta med oss det in i fikarummet också. Så det här med folkhälsa och folkhälsostrategin, det berör oss alla. Så låt det nu naturligt komma in i vår vardag för en god och jämlik hälsa i Östergötland. Det här är ingen strategi vi ska lägga på hyllan, utan det här är en strategi som ska nå målen. För oss kristdemokrater är det en stor vikt att vi påbörjar implementeringen av folkhälsostrategin i samverkan med länsstyrelsen och andra relevanta aktörer utan dröjsmål. Och det är tillika ANDT-strategin som jag inte har nämnt här idag, men den tas upp i folkhälsostrategin. Så ett bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Tack! Tack Birgitta. Då går ordet till Annette Olsson, M. Tack för ordförande. Ja, det här är ju ett ambitiöst och tiden. Går inte på den? Nej. De hoppar ur hela tiden. Våra ja, men jag är van. Jag talar och så får du klicka på mikrofon. Ja, vi ser där. I alla fall. Vi har det är en ambitiös och en viktig strategi som har tagits fram. Det är ju så här, vi har ju tagit fram flera strategier, framförallt då utvecklingsstrategin. Och sen kommer vi ju till hållbarhetsprogrammet sen. Och alla de här programmen och strategierna får ju ingen verkan om man inte gör verkstad av alltihopa. Men folkhälsostrategin i alla fall, det finns 8 målområden och sen har vi 2 tilläggsmål. Och här är det ju så att regionen i sig äger ju faktiskt bara en bråkdel av de här målområdena. Och det innebär ju att vi måste ju förlita oss på att den här samverkan verkligen fungerar.
I strategin så står det på sidan 5 att arbetet ska ske i samverkan mellan regionen, kommunerna och länsstyrelsen och civilsamhället. Det står faktiskt även universitetet och berörda statliga myndigheter. Och det är ju en ganska så stor ansvarsfull skrivning. Och här gäller det ju verkligen att regionen tar ledartröjan så att man gör verkstad utav den här strategin. För annars så betyder ju inte det här någonting som vi står och pratar om just nu. Och folkhälsa är ju viktigt. Det är också som så att, precis som Per sa, så finns det ju vissa formuleringar som inte är som inte helt överensstämmer precis med vad jag tycker heller. Men samtidigt så är det en liten del och helheten är väldigt, väldigt bra. I fokusområdet i vår budget, det område som heter Hållbar region i framkant, så är det på det viset att vi ger ett uppdrag att påbörja implementeringen i nämnder och styrelse. Och det är någonting som måste påbörjas omgående. För att påbörjar vi inte nu, så när gör vi det i så fall? Men jag yrkar i alla fall bifall till folkhälsostrategin. Tack Anette. Då är det Bengt Zeta, MP. Kan du vänta Bengt så ska du få en, så du ser hur långt. Ja. Vi har lite problem med dem senast. Ja. Då så Bengt, är det ordet ditt. Tack för det. Ja, om vi bara hade så små bekymmer så det var rätt så lätt. Jag sa lite problem. Ja. Tack för det, fru ordförande, presidium, värderade ledamöter och åhörare. Jag började mitt förra anförande med att konstatera att vi går mot ett varmare klimat och ett kallare samhälle. Och just det kallare samhället pratar vi nu om nu. Vi har ju byggt upp en omfattande välfärd i vårt land. Men det är inte heltäckande. Och framförallt inte inom hälsoområdet. Vi ser ju att de grupper som i övrigt är väldigt missgynnade i samhället också är missgynnade vad det gäller hälsan. Med mer sjukdom, större bekymmer och kortare levnadstid. Och de klyftorna ökar. Liksom många andra klyftor gör i vårt samhälle. Och det tycker vi gröna inte är socialt och mänskligt hållbart. Så den bästa investeringen vi kan göra i vår befolkning, det är en ökad hälsa. Jag vet inte hur många timmar vi på förmiddagen idag har pratat om vilka stora bekymmer vi har inom sjukvården. Vilka stora, långa köer vi har och vilka brister vi har. Och hur svårt det är att få sjukvården att räcka till. Men vi sa ingenting om vad vi ska göra för att inte det ska uppstå så mycket sjukdom och så långa köer och så många brister och så mycket lidande. För ändå i den änden som vi kan göra de stora vinsterna. Och där är den här folkhälsostrategin ett viktigt instrument. För varenda icke-sjukt fall som vi kan generera, desto bättre mår ju vår befolkning och desto bättre blir det för oss då som hälsovårdande myndighet att hantera detta. För sjukdom kommer ju alltid att finnas. Det är en naturlig del av våra liv. Men det finns mycket av våra sjukdomar som vi kan undvika genom en aktiv folkhälsostrategi. Och det är jag säker på att det här dokumentet kommer att medverka till. Så att kanske framtidens regionfullmäktige ledamöter kan få diskutera annat än hur långa och svåra köerna är. Och prata om hur vi ska bygga ett positivt samhälle. Ett samhälle som är socialt, demokratiskt, ekologiskt och demokratiskt och ekonomiskt hållbart. Och jag tror att det här dokumentet kommer att medverka till det. Och därför yrkar jag på bifall till regionstyrelsens förslag. Tack Bengt. Då är det Kerstin Sjöberg, C. Yes, jag kan fälla ner den. Eller? Oops. Så. Ja. Jag tänkte på det också. Jag är så glad att den här folkhälsostrategin har kommit ända hit nu. Och det är ju ett dokument som också går och är framtaget i samverkan med alla kommuner i Östergötland.
Och jag tänker att vi har ju pratat väldigt mycket om nära vård, och en del i det här nära vårdomställningen och förflyttningen är ju också till att vara mer proaktiv och arbeta mer främjande. Och det är ju just den delen som folkhälsostrategin riktar in sig på. Vi vet ju idag att väldigt mycket sjuklighet faktiskt har att göra med levnadsvanor. Och bland annat områdesprofilerna som är framtagna som ett viktigt stöd för att underlätta samverkan och se vilka insatser som kan vara värdefulla i just det området som finns kopplat till just den vårdcentralen. Och där man också ska kunna samlas runt de här, den här faktaunderlaget som områdesprofilerna utgör och kunna se vad man kan göra tillsammans med kommunernas verksamheter, kanske med förskolan, folktandvården, skolan, föreningsliv, civilsamhälle, näringsliv. Ja, alla har en roll att spela vad det gäller folkhälsa, och alla kan göra skillnad där också som medmänniska. Jag vill yrka bifall till att anta den här folkhälsostrategin, och jag vill också yrka avslag på Vänsterpartiets ändringsyrkande. Och jag tycker det är lite sent att komma med sådana ändringar så här när i processen faktiskt. Tack. Tack Kerstin. Då går vi vidare till Lena Skaring Torsén. Ska jag trycka här? Eller? Nej, det behöver inte göra något. Okej. Tack. Jag vill tacka så mycket för det här långvariga arbetet med folkhälsostrategin. Det är ju en jättebra grund för hela arbetet inom regionen. En jämlik hälsa för alla borde ju vara rättesnöret. Tänk om alla kunde följa uppmaningarna om kost och motion och hur man ska bete sig i livet. Men det vet vi ju att det gör ju inte alla. En del vill inte och en del kan inte beroende på sina förutsättningar. Jag tror inte att man kan sluta prata om folkhälsa, och strategin kommer att behöva vara med länge till och utvärderas och förändras genom åren. Så jag önskar yrka bifall till RS förslag till folkhälsostrategin. Tack. Tack. Då finns det ingen ytterligare talare. Kan vi anse debatten avslutad? Då går vi till beslut då. Och då har jag uppfattat att det är dels styrelsens förslag då att anta folkhälsostrategin, och det finns ett ändringsyrkande från V. Är förslagen rätt uppfattade? Då tänker jag först pröva på ändringsyrkande och därefter tar jag huvudförslaget. Är förslagen rätt godkänns den propositionsordningen? Beslutar fullmäktige bifalla ändringsyrkandet? Beslutar fullmäktige att avslå ändringsyrkandet? Jag finner att vi har bifallit avslaget ändringsyrkande. Jag skyller på värmen och på lampan. Men nu vet vi vad det gäller. Då föreligger bara ett förslag till beslut. Kan det bli fullmäktiges beslut?